En mycket tidig morgon i Uddevalla går det fint att ta denna bild över Stadsparken, Uddevalla kyrka och Bäveån. Det är detta område som vi ska bekanta oss med denna gång. Kanske skulle vi börja med ett skådespel här i amfiteatern. Någon passande tragedi av Aeschylus, Sofokles eller Euripides. Nej, det får bli en komedi av Aristofanes istället. Molnen kanske. Dagen är ju en aning mulen. En stad ska ha en stadspark som i Uddevalla går under namnet Hasselbacksparken. Hasselbackshuset, felaktigt kallat för Karl XII:s hus, eftersom den i Norge skjutne kungen skulle ha balsamerats här, vilket ju är historiskt omöjligt när Hasselbackshuset byggdes först 1814 och kungen stupade 1718. Hasselbackshuset förresten, det blev snabbt känt för sin trädgård. Och en trädgård, det finns det ju faktiskt utanför huset idag också. Huset byggdes i alla fall år 1814 som bostad åt rederiägaren och varvsägaren C.J. Engelke. Senare ägdes huset av köpmannen Hasselgren, som dock gick i konkurs 1875. Och det var då som staden köpte huset och trädgården. Och med tiden gjordes trädgården om till park. Till engelsk park för att vara exakt. Där vattnet har stor betydelse och där träd och buskar får växa på ett mer naturligt sätt än i den strikta symmetriska franska parken. Arbetet med att skapa stadsparken leddes under det tidiga 1900-talet av stadsträdgårdsmästare C.A. Andersson. På 1920-talet kom kyrkslänten att ingå i parken och en fågeldamm skapades med implanterade fåglar. Senare har parken även kopplats samman med Dyrehaven på andra sidan ån, till vilken denna gångbro stod klar 1961. Här utanför Hasselbackshuset står Vera. Hon är skapad av Einar Loterkort, som var konstnär, keramiker och tecknare. Vera Nyqvist var hans favoritmodell och det finns flera statyer av henne i Sverige. Hon har förresten stått här vid Hasselbacken sedan 1949. Denna minnessten invigdes 1908 och den går under namnet Roskildestenen och den minner om freden i Roskilde 1658, då Danmark hade tagits på sängen då Karl X Gustav gick över isen, över det frusna bält, och då Sverige blev som störst och Bohuslän blev svenskt. Och 1908 var det ju 250 år sedan allt detta hände. Bakom stenen ligger Uddevalla kyrka som stod klar 1811. Den skapades av arkitekten Gustaf af Sillén som den fjärde kyrkan på platsen, då den tidigare kyrkan brann ner i den stora stadsbranden 1806. Klocktornet är från 1751. Underdelen av klocktornet och denna del överlevde branden, men inte kupolen, så den kupol som finns här idag kom till först på 1830-talet. Bakom kyrkan ligger Sankt Mikaels kapell. Ett trevligt namn på ett kapell, tycker jag. Om vi går över den lilla gångbron till Dyrehaven, djurparken, så kan vi se fågelhuset, där det ännu i början av 1970-talet fanns både storkar och svarta svanar, och dessa hade reden och små flottar i ån. Idag håller vilda änder till här,
även om ingen av dem lever i en livslögn som i Ibsens Vildanden. Men även sångsvan och knölsvan. Det finns mycket att berätta om parkens fågelliv. Men nu ska jag i alla fall hålla truten om detta. Det finns många berg i Uddevalla och mitt favoritberg måste vara Sankt Mikaels berg. Här uppe på toppen av berget har det bott hantverkare och arbetare i de lägre husen. Och det finns även större villor här. Men mest känt är berget för Bäve kyrka, även kallad Sankt Mikaelskyrkan. Den var tillägnad ärkeängeln Mikael. Han skulle ha jagat ut Adam och Eva ur paradiset. Kyrkan byggdes på 1100-talet, var i drift i slutet av 1500-talet. Det var vid denna tid den började förfalla och trots uppmaningar till socknen om att renovera kyrkan så skedde inte detta, utan den förföll till förmån för Sankta Annas kyrka som på den tiden låg på andra sidan Bäveån. Det begravdes dock människor omkring kyrkan ända till det tidiga 1800-talet, vilket så även skedde runt kyrkan på andra sidan ån. Det kan tyckas märkligt att det låg två kyrkor här så nära varandra, men det var faktiskt så att Bäveån var sockengräns mellan Uddevalla och Bäve socknar och därigenom också mellan två församlingar. Därför kom det inte att vara speciellt långt mellan Sankt Mikaels kyrka och Sankta Annas kyrka. Här ligger Gröna villan och slöjdhuset. Gröna villan som även går under namnet Dyrhaven. Den byggdes 1880 med Ferdinand Bildt den yngre som uppdragsgivare. År 1918 fick Uddevalla stad överta huset och det har sedan dess inrymt allt från småskoleseminarium som var utbildning av lärare och yrkesskola till hushållningssällskapet. Ett sällskap som grundades sedan på 1700-talet med syfte att förbättra jordbruket i Sverige. Slöjdhuset, det byggdes 1819 som bostad åt urfabrikören Sandblom. Senare även hattmodisten Malin Brun verkat här. Och mittemot ligger prästgården. Det var en byggnad som uppfördes här i trä efter stadsbranden 1806. Vi ska avsluta vandringen vid Strömberget som en gång i tiden hette Kvarnberget. Här har det under lång tid legat flera kvarnar och sågar. Vid 1900-talets början blev dock vattenkraften allt viktigare för att producera elektrisk ström. Och i slutet av 1930-talet försvann den sista kvarnen från Strömberget och elproduktionen tog helt över här på platsen. Och då är ju namnet Strömberget extra lämpligt. En tidig morgon kan man med lång slutartid ta denna bild av vattenfallet. Tänk dock på att när du går runt i parken i mörkret att både Sankt Mikaelsberg och delar av Hasselbacksparken är gammal kyrkogård. Och den som gräver i marken där kan mycket väl stöta på gamla skelett. Detta lägger en viss kuslig känsla över platsen.